Jag var inte mycket äldre än Kion när det hände. Det var när jag var ledaren över min lejonvakt. När jag var chef över vakten så jobbade jag ensam var dag. Ett märkligt lejon jag mötte och vi gjorde sällskap ett tag. Han sa han var stark och så kunnig och med hjälp av mig och mitt rit skulle vi styra och ställa om vi bara fick lite flit. Och jag tyckte det lät intressant och jag visste att starkast var jag. Min nya vän han var usel och skulle snart spela sitt drag. Det var så jag fick mitt ör. Jag lovar och jag svär. Han sa att jag skulle få motgift om jag gjorde det som man sa. Men jag tappade kontroll och rasa. Jag sa åt dem båda att dra. Jag trodde att folk skulle ge mig beröm för att ha stoppat så elaka djur. Men då fanns att man kallar mig skar och då blev ju jag rätt så sur. Fallit ner en nivå.